Göteborg var den stora utvandringshamnen. Och från Göteborg reste långfredagen den 5 april 1912 de allra flesta svenskar som sen kom att resa med Titanic. Och där fanns ju Vita Stjärnlinjens huvudkontor och generalagenten Carl Eriksson till exempel. Och där utvandrade de allra flesta emigranterna också under de här årtiondena när emigrationen var så stor.